Ett. Två. Kör. De är iväg invändigt, provar ett STCC-bror, hårt ansatt utvändigt, tre höstbo ballerina som pressar sig främst. Från tillägg ser vi snabb start av nummer 9 BV Bille som redan nu utvändigt galopperar ledande höstbo ballerina. Då har vi BV Bille främst, STCC-bror följer som andra. Vi har där som tredje nummer 2 Sundbo Söjt utvändigt som första, 7 Sölsvets Atlas. Längre ner finns då på innerspår nummer 4 Lapplove. Diskvalificerad häst nummer 3 Höstbo Ballerina med Jimmy Jonsson. Vi kommer upp till 500 meter. Vi har 9 BV Bille främst. Han har öppnat halvvarvet där på tiden 1:29,1. Första häst i andra spår är nummer 7 Sölsvets Atlas. Bakom den hittar vi 8 Mjölner Apollo. Där följer nummer 5 Järvsö Järka, 13 Kavata. Vi har där också i andra spår 6 Blixen. Sladdar gör 10 Oblix Rex. Vi har galopp invändigt för 2 Sundbo Söjt. Vi som tredje häst på innerspår finns Lapplove. Har i sin rygg nummer 11 Odexa. Där finns också en bit ner 14 Tippex när vi nu går ut på den sista bortre långsidan. Strax har vi avverkat 5000 meter. Häst nummer 2, Sundbo Söjt med Robert Skoglund. På väg fram i tredje 13 Kavata, samtidigt som varvet öppnades på 1:26,0 så ska vi strax in i slutsvängen med BV Bille främst, STCC-bror fastlås i bakfickan. Vi har första häst i andra spår 7 Sölsvett Atlas. I tredje spår kommer 13 Kavata, har sitt släptåg 6 Blixen. Vi har då är också i spåren lite längre ner 10 Obelix Rex. Vi är i mitten av slutsvängen. BV Bille Sölsvett Atlas här på utsidan. STCC-bror ut i fjärde spår kommer då 6 Blixten snabbt. Vi har dem nu in för upplopp. BV Bille Sölsvett Atlas, STCC-bror vill ha fritt. Här kommer Blixen långt ut i banan. Vi har fortfarande BV Bille. Blixen har kopplat ett grepp nu med hundringen till mål. Han årsdebuterar nu. Han gör det så förtjänstfullt. BV Bille galopperar invändigt. Segern är klar. Nummer 6 Blixen. Mikael Björklund, Jan-Olof Johansson är svaret. Vilken årsdebut för 6 Blixen och Jan-Olof Johansson. Du hade ju kört ett jobb ute på isbana uppe hos Mikael Björklund. Motsvarar det jobbet här? Jag tyckte det kändes kanonbra idag. Mikael har gjort det superbra i vinter och det här kommer nog bli kul om han håller ihop och med trav och alltihopa framöver. Berätta lite om loppet. Ja, det blev ju ganska bra för mig. Han var himla trevande från start idag. Det märktes att han var ivrig och jag kunde inte köra någonting utan det var bara att ta på säkerhet. Men sen fick vi bra rygg och sådär och ja, han avgjorde ju bra. Jag tror inte det spelar någon roll hur, vilken kusk det har varit idag och hur man har kört utan han kändes otroligt fin idag. Hör du står perfekt inne under 500 000. Har ni något lopp hemma i Östersund och Tomman? Ja, jag tror det är väl det Micke har sett sikta på nästa helg här på Bergsåker. Då kommer ni åter. Stort grattis, hälsa Micke. Tack så jättemycket, det ska jag göra.